Så här testar fordonstillverkarna sina bilar. Olika krocktyper ger upphov till olika sorters risker för dig, dina medpassagerare och din hund. Vi tycker att det är en självklarhet att en krocksäker bur måste vara testad i sitt rätta sammanhang och inte baseras på en enda krocktyp. Många tror att det största problemet ur säkerhetssynpunkt är en frontalkrock, då det är den vanligaste formen av kollision. Med en inmonterad hundbur förstör inte bilens krocksäkerhet vid frontalkrock. Baksätets ryggstöd är konstruerat för att hålla emot kraften från buren. Både bur och passagerare säkras alltså fortfarande av bilens inbyggda säkerhetssystem och skadorna blir relativt begränsade vid en krock på 50 km i timmen. I en frontalkrock komprimeras Fario Cage på ett kontrollerat sätt av sin egen vikt och förblir intakt utan påverkan på din hund. Detta ger även en mjukare effekt på ryggstödet. Vid en rollover-situation, volta bilen och slå runt. Buren kan slå sönder mot bilens innerväggar och tak, eller och om den omkringkastade hunden. Lösa delar kan allvarligt skada eller döda din hund. Rutorna krossas och om buren går sönder riskerar hunden att kastas ut. Även om vi byggt in säkerhetslösningar för att ni med trygghet ska färdas på vägarna med er hund, så är VarioCage mycket robust och tål en rollover-olycka utan att falla isär eller att dörren öppnar sig. Även om bilens rutor krossas hålls hunden säkert kvar inuti bilen tills den kan bli räddad. Påkörning bakifrån är den farligaste situationen då buren saboterar bilens bakre krockskydd. Buren för in kraften från det påkörande fordonet direkt in i baksätet. Buren kan splittras och brytas sönder vilket kan orsaka skador på din hund. En stark bur kan förvärra en whiplash-skada med ett huvudislag i burens ram. Burens delar kan trycka igenom baksätet och orsaka allvarliga skador på ländryggen. Ryggstödet är inte konstruerat för att klara den direkt överförda kraften. Även när det gäller en kollision bakifrån samverkar VarioCage och bilens säkerhetssystem till att skapa en kontrollerad kompression vilket gör att ryggstödet inte utsätts för den direkta krockkraften. På så sätt hålls ryggstödet intakt samtidigt som passagerarnas skaderisk minimeras. Buren förblir intakt, dörren förblir stängd och hunden får ett mindre utrymme, men skadas inte av buren samtidigt som den hålls kvar inuti.